Hej och välkommen till Torsby. Imorgon så drar JSM igång med skiathlon, den första tävlingen. Det ser ut att bli väldigt fina förhållanden. Solen lyser idag och förhoppningsvis så finns den kvar även för oss här imorgon. Banorna som gäller imorgon är krävande på många sätt. Det är tuffa utförslöper samtidigt som det är långa stigningar. Jag tror också att vädret kommer att spela stor roll. Det blir varmt i backarna på många ställen, vilket gör att du kommer få kliv överled lite grann där. Sen har vi partier där det är lite hårdare åkning, där det kommer in i skuggan och det blir ganska isigt. Så det ställer krav på teknik och möjligheterna att liksom kanske växla om lite mellan det lösa och det hårda förut. Nej, men det är jättefina förhållanden här och jämnt och bra före blir de. Det var väl en tidig värme på morgonen, så blir det lika för allihopa också. Så det får vi hoppas på. Vi har världens bästa vallabod alldeles bredvid spåret här, så vi är väldigt nöjda hittills. Nu ska vi bara få till vallan då. Vad tror du, vad blir vallautmaningarna här under veckan? Nej, inte så svåra tror jag om det är så här varmt. Beror lite på hur tidigt de startar, ungdomarna. Får åkarna fast de klassiska skidorna i den sladdiga spåren, tror du? Ja, det tror jag. Det är våran uppgift att de ser till att de får det. Då ska vi lycka till. Tack. Vi önskar på fina tävlingar och alla deltagare ett stort lycka till.